Trivox är det nya populära verktyget som bilhandlare använder för att förenkla sina säljprocesser genom att ge en ekonomisk trygghet till kunder. Vi har noga studerat köpprocesser hos kunder i över 3 år och tagit fram den bästa lösningen utefter allt resultat. Lösningen är vårt populära verktyg som fler och fler bilhandlare har börjat att använda. I Trivox så kan du snabbt och enkelt presentera den totala ägarkostnaden för din kund. Detta visar kunden svart på vitt ägarkostnaden för bilen baserat på kundens körsträcka, mer eller mindre. I Trivox så kan du också jämföra bilar åt kund. Inte bara ekonomi, men även andra viktiga delar som prestanda och mycket annat. Kunden känner då att hen har valt helt rätt bil. Du kan även jämföra hur mycket dyrare eller billigare det blir i motsvarighet till deras nuvarande. I vårt mest köpta paket, Komplett, så ingår det fantastiska verktyg men även annonsering. Med annonsering hos oss så når ni ut till ännu fler potentiella kunder. Och för att göra detta så enkelt som möjligt så har vi gjort det möjligt att koppla Trivox till er sida. Det vill säga att ni slipper göra om annonser flera gånger och sparar massor med tid. Så, för att sammanfatta, kunder känner sig tryggare att köpa från er när de får en komplett offert som visar alla kostnader. Ni kan jämföra bilar sida vid sida. Ni får mer potentiella kunder till er genom att annonsera hos oss. Statistik månadsvis som visar hur det går för er och mycket annat. Gör som många andra bilhandlare. Testa på demo eller köp det paket som passar er bäst. Välkommen till Trivox.